Då ska vi se. Vid en väljarundersökning så svarade 12,8 procent av väljarna att de tänkte rösta på parti A. här, på A-partiet. Vid, vid senaste valet före undersökningen fick partiet 10,7 procent. Partiets uppgång i undersökningen är statistiskt signifikant. Vad vet vi då om felmarginalen? Ja, om man säger det att den här uppgången är statistiskt signifikant så måste felmarginalen vara mindre än förändringen som har skett. Så om vi tittar på om vi har 12,8% minus 10,7% så blir ju det 2,1% sådär. Och det betyder att den här felmarginalen som vi har när vi har gjort den här undersökningen måste vara mindre än 2,1 procent. Så svar. Felmarginalen måste vara mindre än 2,1%. För man ska kunna säga en sån sak att den här ökningen är statistiskt signifikant.